Jag har fått varför säljer du sex ganska ofta. Och då när jag var yngre och bara, nej alltså jag har blivit utsatt för en massa sexuella övergrepp och det är liksom det här jag gör, det här är min vardag. Och bara okej. Och så hade de sex med en. Man bara, Ja. okej. Jag heter Gabriella. Jag heter Kelly. Och det här är saker du aldrig vågat fråga någon som sålt sex. Eller säljer sex. Vad har man för känslor efter varje besök? Nu säljer jag mindre och jag håller på att försöka dra ner. Men förr var det så här, det var svårt att gå och träffa en kund om jag inte var bäng på något sätt. Så fort kunden gick så var det okej, snabbt tända nästa gås eller snabbt ta nästa piller. Alltså jag tog ju inte lika mycket droger. Jag blev ganska avstängd efteråt. Ja. Alltså typ så här lite dissociativ. Alltså, Ja. jag var lite borta. Jag har svårt att komma ihåg vad jag gjorde efter träffarna för att jag var liksom inte riktigt där typ. Ja, men jag känner igen den också. För att då har du precis du har redan stängt av en timme så man fortsätter lite längre. Precis. Bara för att. Huvudet har inte kommit i kappen. Precis. Okej, då kör vi. Hur kom du in på att sälja? Jag blev utsatt för grooming från att jag var 12 år. Grooming är en form av manipulation av vuxna gentemot barn. Jag fick kontakt med män på internet som frågade om jag kunde utföra olika sexuella handlingar i utbyte mot betalning. Först online och senare så började de fråga om jag kunde träffa dem i utbyte mot ersättning och till slut när jag var 15 så gjorde jag det. Man vet ju inte vart det kommer sluta. Alltså det var inte som att när jag var 12 år och skickade en bild på min mage så fattade jag att när jag var 16 så skulle jag bli brutalt våldtagen av en torsk. Jag blev groomad när jag var 14 på nätet. Sen efter det så började jag sälja nakenbilder i flera år och sen när jag var 18 hade jag en gammal klasskompis som började tjata på mig om att nej men du säljer ju redan bilder, varför blir du inte eskort? Började sälja sex och så skickade han länkar till olika sidor där jag kunde lägga upp annonser och till slut gjorde jag det. Det är min tur. Ge mig något bra nu. Det är roligt. Finns det svenskar som säljer sex? Här är jag! Vi är ju här liksom. Ja. Även om majoriteten som säljer sex inom Sverige inte är svenskar. När man har kollat på annonser så har man sett att 80% av de som har annonser uppe på alltså så olika sexsidor, de uppger att de inte pratar svenska liksom. Man säljer ju lite på olika ställen också. Traffickade kvinnor versus vi som säljer, vad heter det, som ändå vet hur systemet ser ut. De vet ju inte det och många, i och med att de är traffickade så har de ju inte, det är inte riktigt de som säljer dem. Utan det är andra som säljer åt dem. Vad tänker du på när du är med en klient? Vart går dina tankar? Brukar försöka tänka på snyggare män. Och jag brukade bara försöka typ tänka på något annat. Är det du? Jag tror det är jag. Har en känd person någonsin köpt sex från dig? Alltså det hade typ varit så roligt om det hade hänt. Ja. Och så hade man kunnat kontakta någon journalist och bara ja den här kända personen köper sex. Men, och så hade man kunnat tjalla. Det är så mycket man kan göra med kända torskar. Men jag har bara haft så här Peter, Anders, Svensson typ. Jag har hört om en hel del kändisar. Ja, jag har också hört om en hel del. Vi får ju höra en hel del om folk, eller om kändisar som köper sex. Föregår det mycket våld under akterna? Har ni blivit slagna, förtryckta, kallat för något skällsord? Jag har ju blivit det. Jag med. Alldeles för stor del som kan bli och har en vana om att bli ganska våldsamma. Så dra i håret, strypslag, så här, daska på röven. Det blir en del av vardagen tyvärr som hora. Jag har också blivit utsatt för våld men till slut slutar man räkna skällsord och så örfilar som våld och det handlar mer om att så här, när man blir typ slagen i magen eller liksom grovt Ja, misshandlad som man tänker på det som våld. precis. Hur går man vidare med något sånt när man får en relation i framtiden? Eller om det är typ så här, om en sexualitet påverkas eller... Ja, alltså, jag har ju pojkvän. Min pojkvän är medveten om att jag säljer sex. För att jag vill inte vara tillsammans med någon som inte accepterar mitt förflutna eller det jag gör just nu. Även om det är en sån konstig och så grov grej som att sälja sex. Jag har typ ingen sexualitet idag. Eller jag har en egen sexualitet. Jag kan liksom ta hand om de behoven. Ni kan ta hand om det på själv. egen hand. Jag tycker att tanken på sex med en annan person känns jobbig och jag blir inte kär i andra människor. Alltså jag har överhuvudtaget svårt att skaffa vänskapsrelationer så att... Traumagrej. Ja, Det blir ju så med det. trauma. Har du varit med om en händelse att en kund varit en bekant / någon du känner? Jag tror inte det. Säkert en fjärdedel av de jag har sålt sex till är folk som är bekanta till mig eller folk jag känner. Så därför berättar jag aldrig för mina vänner om deras vänner köper sex av mig. Och vissa gånger så måste jag verkligen hålla tyst för att ibland frågar vänner så här, men har någon av mina vänner köpt sex av dig? Och de måste sitta där och bara nej. Vad känner du kring det? Jag försöker att inte tänka in i det för mycket personligen. I och med att det är väl någonting som jag tar senare i livet. Den här är kul. Vilka typer av människor köper sex?
Framförallt män. Utav alla kunder jag har haft så kanske 3 har varit kvinnor. Och jag har aldrig sålt sex till någon som har kvinna. Ja. Men när man har gjort befolkningsstudier, alltså när man har frågat typ så 10 000 personer om så här, har du köpt sex? Och vid de här undersökningarna har man inte kunnat hitta en endaste kvinna. Och någon gång så har man lyckats hitta typ 1 eller kanske 2 kvinnor vid någon av de här undersökningarna. Det är Folkhälsomyndigheten som gör dem ifall man vill kolla upp det. Oj, den var lång. Vad tycker du om dessa torskar? Hur känner du när folk försvarar sexhandel med? Fast vissa kvinnor vill ju faktiskt. Ja, jag blir frustrerad. Jag tänker att torskarna, de vet aldrig om den som de köper sex av vill eller inte vill. Alla som annonserar och alla som säljer sex säger jag älskar att sälja sex och jag är en superlycklig hora, för det är så man säljer sex. Jag har aldrig varit med om att en torsk ska fråga mig, nej men gör du det här frivilligt? Jag har fått varför säljer du sex ganska ofta, och då när jag var yngre och bara nej, alltså jag har blivit utsatt för en massa sexuella övergrepp och det är liksom det här jag gör, det här är min vardag. Och bara okej. Och så hade de sex med en. Man bara, ja. Okej. Ja precis, det är verkligen såhär. Ja, liksom, de bryr sig ju verkligen inte. Ja precis, såhär, vissa har ju frågat sig typ såhär, jag är på armarna och benen. Ja, precis. Det är lite såhär, någon har sagt såhär, ja men varför gör du så mot dig själv och sen fortsätter de? Ja, verkligen. Finns det något tillfälle då du njutit av sexet? Jag tänker att det är jätteviktigt att normalisera att kroppen reagerar med upphetsning. Framförallt rent fysiskt. Att så här, jag kan känna att så här, kroppen reagerar. Ja, precis. Och man blir upphetsad liksom. Sen kanske jag psykiskt fortfarande känner så här, nej men jag vill bort härifrån. Eller jag är rädd eller liksom sånt. Alltså det händer ju naturligt. Det kommer hända vare sig du vill göra det eller precis, inte. Precis. Så kommer din kropp, om du blir så här, om någon sitter där och tummar på din klitoris tillräckligt länge, då kommer det till slut så kommer det kännas skönt. Ja. Även om du hatar det. Inte för att de brukar hitta klitoris, men... Vad önskar du att tjejer som funderar på att prostituera sig skulle veta? Råd till dem. Speciellt nu när det börjar bli mer och mer grejer med att sälja bilder på nätet. Det är så många som bara, nej men det är bara på nätet, det är bara bilder som många andra gör. Nej, du kommer träffa svin, för du kommer förstöras. Ditt sinne kommer förstöras, det bryts ner, du blir så trött, du blir deprimerad. Din syn på dig själv förändras. Jag tror inte att det är så många tjejer som så här funderar på att prostituera sig och sen börja sälja sex. Jag tror inte att du heller tänkte att så här, nu ska jag börja prostituera mig när jag var 14 liksom. Nej. Det gjorde inte jag heller. För många är det sista alternativet. Det var en kvar till det här. Tycker ni att det är rätt att det är olagligt? Men att köpa sex? Jag antar det. Jag tycker att det är rätt att det är olagligt att köpa sex. Sen tycker jag absolut inte att det är rätt att det är olagligt att sälja sex som det är i vissa länder. I Sverige så har vi något som kallas för sexköpslagen eller nordiska modellen, vilket innebär att det är olagligt att köpa sex och profitera på någon annan som säljer sex, alltså att vara typ hallick. Men det är inte olagligt att sälja sex. Och anledningen till det är att man inte vill kriminalisera dem som är mest utsatta liksom. Japp, jag är 100% med det. Den var ganska enkel. Nu är den sista. Fick era familjemedlemmar reda på det? Och hur reagerade de? Hela min familj vet. Mest är de bara oroliga, tror jag. De är oroliga för mig, men de har... Tacka Gud så har de inte varit dumma. Alltså mina föräldrar reagerade ganska bra. De fick reda på det när jag var 16 och då hade jag berättat för min psykolog och han hade använt till socialtjänsten och så vidare. Så då berättade de för mina föräldrar. Och de reagerade också med att bli oroliga liksom och försöka skydda mig och få mig att liksom inte träffa de här männen. Eftersom att jag... Ja, du fick väl börja skicka bilder till din mamma på vad... Ja, jo just det! Okej, men då tackar jag så jättemycket. Tack. Tack.